hjärtligt välkomna och tack för att ni kom. För er som inte känner mig riktigt och inte är så himla många egentligen, så heter jag Viktor Hallin. Jag läser mitt andra på master efter 5 år här på Piteå. När jag skrev min kandidatuppsats så blev fokus från början var att hitta hur man spelar mest passande på plattan, eftersom ljudet är väldigt olika vad man slår på en platta. Och det tyckte de var tog för diffust, så då blev det helt enkelt en uppsats om extended techniques. Och jag är väldigt intresserad av konstruktionen av instrumentet. Så jag tänkte gå igenom ett par stycken därifrån och hur de fungerar och varför de fungerar och så vidare. Och sen tänkte jag spela ett stycke av Victor Elite som han skrev till min uppsats. Jag tänkte börja prata om övertoner på marimba. Och det är ganska speciellt på marimba, för de flesta instrumenten har ju naturtonserien som bekant. Marimba har naturligtvis stämt, men den har också flera toner stämda i sin platta. Så om man tar på vissa ställen på plattan, till exempel mitten, så kan man få den tar. Och om man tar och dämpar mellan mitten och noden, så den här delen kallas när snöret går, så kan man få den att hoppa. Det vill säga tre uttalaren dutars över. Vilket gör marimba ett väldigt mätt instrument för att spela. Det låter för mig väldigt skevt. Jag vet inte om ni uppfattar det likadant. Det här låter mycket trevligare. Så vad det beror på är att marimbaplattan är... Det är så pass mycket som vibrerar den. Rent krasst så tror jag att man kan med hjälp av diverse olika stämverktyg höra eller få ut 20 toner som klingar i varje platta. Men så många kan man stämma, för det är ett helvete att stämma varje platta. Och kort och gott så är det att man skär på olika ställen där vi vibrerar olika delar. I mitten vibrerar grundtonen. Och för att ta reda på allt detta så hade jag salt på mig, min egen marimba. Jag fick inte göra på den här. Sen så utsatte jag den för en sinuston. Som ett slåvaxisset skulle jag ta samma frekvens. Då skulle saltet skulle börja studsa för att den vibrerade mer. Och då landade det i 2 högar så här. Över noterna. Sen testade jag att bara successivt gå uppåt och uppåt. Och till slut hamnade jag på 2 oktaver över. Då blev det 3 stycken. De 2 var kvar, men det blev också en mitten. Sen fortsatte jag uppåt och så kom jag upp till 3 oktaver och en dur-ters. Då var det 4 stycken. Och helt plötsligt så började jag förstå hur en marimbaplatta fungerade. Och då kunde man helt plötsligt plocka fram dem. Detta spelet har jag tänkt att det borde man kunna utnyttja. Och det gör ju bland annat Johannes i sitt stycke som han skrev till mig. Det gör det inte, va? Nej. Det är Johannes som gör det. En annan spännande teknik, i min mening, är det här med stråke. Jag vet att Martin Schultz, när jag skrev min C-uppsats, nämnde någonting om att när han pluggade för någon, Martin Uvar, vet jag inte, men så hade han sagt att den enda boken han hade läst om extended techniques på marimba, så stod det att stråke på marimba är dåligt. Det är en dålig klang. Jag håller inte med. Jag vet inte. Men det är en fin klang. Och det är kul också att de här teknikerna gjorde att de följer varandra. Så helt plötsligt så kan man spela... Vad man också kan göra med en stråke som man har hämtat från vibrationen, det är att man vänder tonen. Jag vet inte hur mycket jag sätter på vibration, men där är det ju så pass lång sustain att när man drar åt en ton så kan man sen dra in så här. Och då, vad som händer är att klubban vibrerar mer plattan, vilket gör att tonen
klingeläge. Och det funkar ju inte på marimba. Om man ska göra det på marimba så skulle det låta ungefär så här. Man kan ändå ana det, men det är inte jätteanvändbart för det är så pass subtilt. Men om man är en typ av mer stråkig. Jag kommer ändå vända en ganska stark halvton. Om man då har två klubbor så blir det mer massa. Vad händer då? Jo. Då kommer man få en helt tom sittplats. Och mycket sånt har jag utforskat i min C-uppsats som jag sen då bad. Jag höll ett likadant seminarium förra våren, maj. Där jag också spelade in, men av outgrundliga anledningar så försvann ljudet. Så jag hoppas att jag inte ska göra det den här gången. Så nu står jag här vid rummet då. Så jag tänkte att jag skulle spela som någon slags mellanmärkning. Så ska jag spela Victor Linders stycke som heter... Ja, bra fråga. Än så länge så är arbetstiteln, jag kommer få en bra titel snart, jag lovar. Det är en smiley också. Vad sa du? Det är en smiley också, va? Nej. Är det inte det? Okej. Jag hade för mig det. Ja, eller hur? Här är det lite andra teknik som används. Faktiskt ingen av dem är den som svängt. Roligt med Viktors tycker jag att han skulle inte tro att det var för en uppsats.
Nej, det har jag faktiskt inte. Nej, det känns som att det mesta här kommer från din slagverkskurs med Daniel Savert och egen fantasi. Men det är också jättekul, det är jättebra. Vad som har varit lite svårt för mig i den här uppsatsen är att det går liksom inte att begränsa sig samtidigt som man måste begränsa sig, för det tar ju aldrig slut vad man kan göra. Man kan... Och jag vet att Anders Åstrand, en gammal jazzlärare som har funnits mycket på skolan, han brukar spela. Och när det blir meningslöst när det är användbart, det, helt plötsligt så börjar man inse att man inte vet. Johannes, han har skrivit för... Jag tänkte bara gå igenom några av de här som inte som är simplare, som ändå är användbara. Men som, ja, som är mer intuitiva helt enkelt. Så får man... Jag såg ju inte så... Det finns väldigt, väldigt mycket man kan göra. Du utmanade mig lite där med vändningarna uppåt. Rent krasst, som jag förklarade förut, så kan man ju nästan i stort sett bara vända neråt. Men handskrivet vända uppåt, så då fick jag helt enkelt lösa det på något vis. Och hur man gör det, det är väl... Ja, eftersom det går så det vet man inte riktigt. Men vad jag bestämde mig för att göra var att jag börjar här istället. Jag börjar när jag har väntat och sen startar jag tonen. Ja, det gick jättebra. Ja, titta. Jag väntar uppåt. Men det är liksom inte... Jag väntar ju inte uppåt, utan jag väntar ju egentligen neråt, fast jag låter inte ljuda förrän jag går uppåt. Eller om ska se. Det lät ju bra. Ja, det är så jag har nu. Det tog ett folk kom fram till. Jag måste... Förlåt, jag måste klara den här två klart. Jag blir stressad annars. Men, ja, för övrigt, om det är någon som har frågor så är det ju bara att ropa och skrik. För allt det där. För att lyssna på en mikrofon. Ja. Alltså, visst måste vi gå och spela, typ flaschelett eller de här även där. Jo, det är, jag ska säga, det är mer vedertaget på mikrofon. Det är lite lättare eftersom man kommer mer sustain, så då kan man... Ja, och sen, nu har jag inte övat detta på vibrafon, så jag ska inte svära på att jag kan det här, men det tror jag ska gå att få. Jo, men där är ju personen igen som fart där. Så. Jag ser nämligen att det är Daniel Sauer, och han hade ingen aning om att det gick att göra. Nej, han är inte traditionell. Okej. Allt på mig faktiskt om det går. Känner du inte sant? Men det går absolut att skriva för harmonix och vibrafon. Men det är inte svårt. Det är ju, alltså det är inte omständigt. Om man spelar någonting som... Ja, ta någonting. Och sen, det blir ju det. Man måste ju dita med båda händerna och det skär ju fokus. Det går ju inte att... ensemblesituationer, kanske solocykeln, just den typen av, alltså i om man vill ha det, om man vill ha det i ett flöde. Ja, jo, det tror jag, absolut. Hur var man gör i Chewbacca ljudet? Jag kommer till det. Det här är Pontus stycke. Det här gör jag någonting. Det är mycket ganska testat det här hemma i Manhellen. Det här är ju lackat, så vi kanske inte ens får, men det får bli om du kommer ihåg det.
hitta sönder varimban, alltså den hänger bara så här. Det är vad som händer är härifrån, det lilla börjar vibrera när det är sånt, och då börjar det låta det. Så jag låter den bara hänga, den släpper jag sönder den. Det är inget typ. Så går det fantastiskt. Jag har inte med någon diskbrasa tyvärr. Ja, just det. Men i Pontus stycke så skriver han för, ni vet hur en motor fungerar på vibrafonen. Det här är en wow-wow-wow-wow-wow-wow-effekt. Det här vill Pontus ha på Magnum. Så hur han skriver han att bara gå in under med handen eller? Det är jättesnyggt, men satan vad jobbigt. Framförallt i ditt stycke där, det är någon gång när det är riktigt jobbigt när man ska få att bli på det här bästet. Man så tar man in under och sen så ska man samtidigt ha en klubba i handen som man ska... Det går, men det är träningsverk i ryggen efteråt. Och det går ju tyvärr bara att göra på, ja men, vis, bäst, sis, vis då. Det går liksom inte att göra det här under om man inte har någon. Som inte jag har. Det finns ju de här vd-tagna också som är lite äldre som jag också ska nämna, men det är som Keiko Abe använde dem redan på 70-talet och ja, det var för så länge. Senast tyckte jag spelade för sådana var där. Jag spelade lite för. Howard Stevens i sitt rytmik Caprice är en riktigt gammal klassiker som jag alltid har fallit sig igen. Han har en ganska tråkig komposition egentligen, tycker jag. Det är nästan bara ett ostinato som går genom hela stycket. Och sen så börjar han med lite variationer. Så det går någonting i vänsterhanden. Så. Och sen börjar den här. Har du varit någon av teknikerna i stycken jag och Pontus eller Victor skrev som har varit i princip omöjligt som du känner att det funkat? Tänker du även i Limbo-stadiet? Nej, jag tänker nog alltså, slut, det som har nu liksom, om det är något som är sagt fortfarande liksom. Nej, det ska jag inte vilja påstå. Eller ja. Nej, ingenting känns omöjligt. Allting känns ganska görbart. Det är lite saker som känns lite kul med att göra rent kompositionsmässigt. Till exempel i ditt stycke så har du en del som varit. Och de ska matcha i dynamik då. Det går ju inte. Och sen förhållande ska jag samtidigt. Men det är ju, sånt händer ju ofta, då får man ju kompensera för det som ljuset. Det går inte bra, men det har ingenting med tekniken att göra i sig. Jag har en fråga. Ja. Om du, det kanske bara blir läs av det, men om du försöker spela tremolo med stråke,
Det kanske bara blir väs. Var du på min konsert förra gången? Nej, det var du inte. Det vet jag inte. Jag spelade jättepopp i Marimba konsert. Okej. Men jag spelade också ett stycke på vibrafon som heter Nasukinoto. Och där ska jag vara ganska högt upp och så ska jag använda stråken. På Marimba ska man helst inte vara över det här set kanske. Sen börjar det bara fladdra och se. Men om man ska spela riktigt snabbt, det är trögstartat så blir det nästan bara väs. Okej. Så det, tyvärr, det skulle ju vara skitsnyggt om man kunde... De rören under marimban, är det en öppning på dem eller är de... De är stängda. Man kan ju använda en pump liksom. Nej, men jag tänker under. Ja, då, alltså det blir ju en pump. För min idé var att man skulle sätta sig under marimban och skrika upp i röret. Alla är ju inte stängda. Nej, de här är ju de som är emellan. Men de som är här, de har också. Ja, skulle det vara möjligt att sätta sig under marimban och skrika in i ett av de öppna rören? Ja, vad förväntar du dig för effekt? Det är det jag inte vet. Varför måste jag vara under? Nej, jag tänkte att det var enda sättet att skrika in i det. Det är omständigt att behöva gå ner under. Det är semiskt. Ja, jo. Ja, det är ju ett vitt stycke när man står så här. Så. Ja. Vad var... Vill du att vi testar? Ja, det hade varit trevligt. Men så mycket inlevelse som möjligt. Är det domedagsskrik eller är det... Ja, alltså... Ska skära i våra själar med skrika. Oj. Nu är det estetiskt effekt så kanske. Jag vet inte om det har någon... Jag vet inte varför det skulle hjälpa att det skriker lite rör. Det är mer bara lite riktat kanske. Har du testat om någon låter i skulle man helt hypotetiskt kunna förlänga rören? Alltså om man gjorde något... Trombonaktigt. Nej, men alltså om man sätter lite extra liksom, längre tid under rören, skulle det påverka liksom? Ja, det skulle det. Jag kan visa. Ansgar skulle ha gjort det. Om vi har... Anledningen, vad rören gör, är att de stärker grundtonen. Så nu har vi ett... S. Det låg fel. Vi har först lyssnat på det när det är över sitt eget rör. Så då är det ju ganska tydligt tomt. Men om man dämpar S-röret och slår det över något annat. Då blir det kortare ton och det blir mindre, vad ska man säga, mindre utav grundtonen. Så att man får ju mer av övertonerna. Så där har vi ju förhållandevis tydligt. Att förlänga dem, det gör inte så jävla mycket. Och sen, om de lägger upp fel rör så blir det också, det blir stort sett samma effekt också. Det är väldigt tydligt fotoseffekt. Ja, där har vi faktiskt ett ytterligare ett sätt att göra det om man, det är, lätt, det är ju lättare att ta på och om man vill ha det på andra toner. Ja, precis. Om man, skulle, om man nödvändigtvis skulle vilja ha ett diss till exempel så skulle man kunna flytta den här liggande... Ja. Den här liggande fisset. Absolut. Men då är det en ställningstid. Ja. Jo, men man kan ju preparera den så att ha den så under hela, ja, hela stycken i sådana fall. Man inte använda det fisset. Jag tror i stort sett att jag är klar, men jag tar inte gärna jättemycket fler frågor om jag har. Hur var det med Super Bowl? Jag tror vi frågade det för men vad det är på marimba eller på vibrafon? Jag ska se om det skitnade för artist som vi kan till sist. Det lät faktiskt väldigt fantastiskt. Ah,
precis. Det här har jag aldrig varit särskilt bra på, så det är det egentligen inte Emma. Det är lite som att man är lite dålig i magen. Precis. Okej, hur skiljer det sig från olika plattor då? Ja, kör ni alla vägen där som du gjorde. Går det att göra så att det blir en tremolo eller vad ska jag säga, att den aldrig tar slut? Ja, inte tremolo, som att det fortsätter en meny samma här, mata liksom. Får du mer av originaltonen med någon av dem? Ingen aning faktiskt. Jag vill ha på den. Jag har inget. Det är bara för deras egen ton. Ja, jag tror det. Ja, det är bara så, ja. Det är jättekul. Ja. Vad händer om du spelar, vad händer om du använder stråken samtidigt? Nu blir det fattat. Nu? Nu börjar vi snacka. Det är väldigt Pontus. Men om vi går längre ner på, alltså, ja, precis. Det är lite kallt övergången, alltså. Men supergolds måste ju kunna göra något som liknar en pressvirvel på marimba, eller hur? Efter det är en studs med så pass mycket. Det är ju väldigt lite att hålla i, men... Typ att pressvirvel kommer från henne. Säger det. Och det är framförallt den här stråkarversionen där, det är ju, nu har Jonathan Bjutfeldt stråkat den, så den var lite rappare än vad jag är vanligt, så det känns inte riktigt vant heller, men det finns ju vissa saker där ju bundna till tillverkare, och det finns ju många hemligheter och så vidare, men rent övertonsmässigt så vet jag inte något företag som inte har för att återskapa grundtonen. Och det är ett litet snack. Det är fint.
USA på en marimbakurs hos en marimbatillverkare som heter Lee Howard Stevens. Han debankade väldigt många av de här myterna. Så han har sitt sätt man gör på. Det är som här uppe, som, ja, här ser ni mig, så är det bara en rak cylinder, liksom. Det är ett slott i botten. Och det är det som han har på sin, fast han böjer dem, så han kränger dem så att de går upp igen. Men då är det fortfarande bara ett frö. Och hade de varit raka rakt ner så hade det krävs att de var över 2 meter långa. Ja, det går inte. Det här är typiskt oerhållist. Så själva tonåterdrivningen som finns här nere är inte riktigt lika bra som det är på dåtidskampen med det. Man är inte som Tannes, som har raka rör. Och inte den här typen av program. Men de här låter väldigt bra när man spelar på dem. Ja, jo, det är de faktiskt. De låter bättre än vad mina är på mig och värma. Det är bara att för det finns här. De har mycket klockan om mig. Det här låter ju fantastiskt. Ja, de har ju ändå, och i någon alla fall, någon riktig typ. Ja, det är ju som att man får en, jag lägger ett jättemycket svar. Okej, men där uppe i gränslandet där stråken börjar sluta funka. Ja. Kan du liksom röra dig runt lite där? Och, alltså jag tänker att man går du på något sätt tygla den här flapprande effekten? Ja, det går. Men du vill ju ha så väldigt långa toner. Ja, men kortare, ja. Om man går uppifrån så kommer det inte flappra, men däremot så är det ju svårt att få en bra ton. Ja, jag menar att man har det här flapprande. Jaha. Men att man liksom lyckas hantera det på något sätt. Alltså, om man lägger lite tagen på och man drar långsamt så kommer det ju. Om vi skulle ha en sändestråk helt enkelt. Ja, men kanske det. Smakar ut dem lite. Jag vet inte. Jag blir ju se en användning av det, absolut, men personligen har jag lite svårt att argumentera för det. Ja, vad skulle hända om du dämpar plattan bredvid för att hålla det på plats? Jaha. Dämpa båda. Inte jättemycket. Nej, inte jättemycket. Okej. Bara en fundering. Ja, men fråga på det. Marimbor är väl dyr instrument, så jag funderar på vad går gränsen till när man tycker att man börjar skada liksom både plattorna och rören när man ska spela på dem. Alltså metall är det liksom. Vad tänker du med metall? Alltså någon slags metallföremål och sådana. Det beror lite på sättet du gör det på naturligtvis, men om du går på med regelrätt hårt potter liksom så här med metall. Men alltså, det är till Grockers finns en annan metall. Ja, absolut. Kan man använda det? Vad menar du? Alltså, det är ingenting som man skulle tycka skadar plattorna. Som är klubbor. Jo, de har ju med sig skrubbroppar. Eller bakelit, eller plast. Och de... Plast skulle jag väl kunna argumentera för att man kan göra lite sådana här fluttande med. Nej, vänta, de ligger bakom Pontus. Ja, det är inget. Men de är bra på de här pengspel. Det här är ju ingen hemskhet att ha ut. Som har inte alls inte hårt pengar. Jag har det. Har du det? Ja. Jag vill bara lämna. Nej, det här är en bakelit eller plast. Eller? Ja, det är bakelit. Ja. Det är inte... Framför allt inte här nere. Där är det är för mycket. Bra att demonstrera. Det låter ju väldigt mycket som en xylofon där uppe. Ja. Men
anledning till att man inte vill ha en klubba i lågvis, det är för att det börjar på att man låter så här. Det här ljudet. Det är för att det är spekt. Det är någon som har tagit för hårt på den. Mm. Okay. Och det är, en sån här platta kostar väl någonstans 3-4 tusen. Och det är ju en jättekul utgift att vi går till skolan med det. Men rören då, hur tar jag dem? Det är mässing, så tänker jag jämföra med att slå på en trombon. Skulle du vilja fråga dig, var du slå sönder den, eller hur hårt går du slå på en trombon? Antar jag. Alltså riktigt kommer slå dig. Jag tänkte, det är väl inget som man anser att göra. Nej, jag fattar det, men det är ju... Jag var lite förvånad att du gjorde det överhuvudtaget. Jag tror inte man vill röra dem. ja, alltså de åker ju ändå på rätt bra med spö när man kör runt dem och när man packar isär dem, så det här tror jag inte är någon större skada, och man slår ändå förvånansvärt löst om man spelar, om jag ska spela starkt. Det är fortfarande inte så jävla starkt. Det är inte så många så hårt man slår, det är ju inte runt i handen liksom. Det var ju en hel kaska. Jo. Han är ganska kitslig med sånt. Jag är inte kitslig med sånt. Däremot så behöver jag bli lite kitslig över att jag har strykat över på rätt många pisor i händerna och strykning. Av den här. Jag kommer nog spela jättemånga gånger. Det är nöjda. Har Jörgen några frågor? Nej, inte just det. Är det någon annan som har några frågor? Är ni sugen på att skriva för att man inte har extended teknik? Eller var det här bara lite konstigt? Men då så. Kan ni sammanfatta vad jag har gått igenom? Alltså, jag har visat lite olika tekniker och misslyckats med att visa några tekniker. Jag kan tydligen inte göra saker för den här vägen så kan jag hemma. Nu testar vi en sista gång. Men stråket på en ribba, det har ju sett. Så jag gick igenom själva stråkdelen på marimba och vad som kan vara bra med det. Jag visade hur man kan vända, och det är klart teorin bakom med att ju fler mer man vänder med desto lägre blir det. Men sen så måste man nämna hur coolt det är inte att spela nedanför marimbans vist. Har du testat att liksom micka upp och sådär och sådana saker? Ja, alltså man har liksom mickar och så att man får närmickat på alla grejerna liksom, så att det låter ännu mer. Tänker du i realtid eller inspelningssyfte? Nej, i realtid liksom. Alltså. Nej, jag är inte så. Hur många klubbor kan man börja med samtidigt när man ska göra? Jag har kommit med två, men jag har testat, det går med tre. Gör det. Ja, jag kom från C till A. Det fixade jag. Oh, wow, det är sant. Men det är superjobbigt och otydligt. C till B, det går. Alltså jag stod så här i typ en halvtimme och sen så hade jag en stämapparat som åt här ute. Och sen, ja men C och så, ja men det här blir typ B och sen, ja okej, testa med en till. Ja men det var typ ett bäst och sen så med tre så går jag ner till typ ett A. Och det blir aldrig rent, utan man kan inte ner det. Ja, nej. Men ner dit kommer jag, men det är knappt där bort. Sen pratade jag om varför man inte ska skriva in imorgon på marimba någonsin. Om jag har ett trevligt D här. Thank you.
Det blir bra att ta. Det är en... Ja, just det. Ja, just det. Där pratar vi om, naturligtvis. Sen pratar vi om den här vibrateffekten.